För det du har mycket av, den färgen som kommer naturligt till dig, det temperamentet som dominerar din personprofil, det kan du använda utan ansträngning. Det du har lite av, det kan du också använda. Och det har missats i debatten när folk pratar färger. Det är som att har man inte av en, lite av en färg, så är man dålig på det. Nej. Du kan vara, ha otroligt lite havsblått i dig. Det är, för mig är det min fjärde färg. Jag har minst havsblått i sig. Men när Mats frågar mig hur det är när du skriver böcker, det kräver ju rätt mycket havsblått. Du måste göra research, du måste sitta och fila på ord. Förläggaren kommer tillbaka och säger det här håller inte. Skriv om, skriv om, skriv om. Det är en ren utmattning för mig, men jag gör det. Och jag vill påstå att jag gör det riktigt bra. Men det ger inte mig kraft på samma sätt som att stå på scen. Och jag vet att jag lever ju då med en man som inte alls har lika mycket solgud som jag har. Och det betyder ju att när vi är bortbjudna ibland så tycker jag att det är trevligt. Eller hur? Vi ska gå på något mingel, vi ska ut på någon bokrelease, så här, träffa lite kändisar. Tycker jag är superkul. Då säger han så här, är det kväll vi ska på det här spektaklet? Så här. Och för honom är det så här, då måste jag följa med liksom. Och då kan jag säga, men det är själv, nej men jag vill att du följer med. Ibland vill jag faktiskt det. Och då kan jag se att han anstränger sig. Och det är det här som är så fascinerande. Han anstränger sig för min skull. Och det kan jag tala om för er. Äldre kan spela trevliga. Jaha. Så han går runt och småpratar med folk. Och han berättar en rolig historia. Och jag ser hur han pressar upp det gula. Och jag tänker så här, är det där min kar? Alltså jag blir så här, åh. Men sen vet jag hur det brukar sluta. För efter några timmar så hittar jag honom någonstans. I något hörn. Då sitter han här. Helt slut liksom. Och nu vill han inget annat. När jag kommer förbi och säger så här, kan vi inte åka hem, säger han. Och då har det liksom tagit slut. I de här lägena är det ju bra för mig att känna till att vi är olika. För det är här jag skulle kunna döma honom annars. Om jag utgick ifrån att han är som jag, då skulle jag tycka att han är tråkig och en svikare som vill åka hem när jag har så kul. Men då fattar jag att nu har han ansträngt sig för min skull i 3 timmar. Då kanske jag kan åka med honom hem. Eller så åker han hem och jag stannar kvar och båda är fine med det. Är ni med på att det här handlar om att ha en förståelse för att olika saker ger oss kraft, olika saker tar kraft från oss. Men när vår granne eldar i en lövtunna så det ryker in genom vårt sovrumsfönster. Då tror jag alla här inne, oavsett om ni har lite eldrött eller väldigt mycket, så måste ni gå över till grannen. Och när ni gör det och talar om att det är en olycklig placering av den här tunnan, frågan är hur ni mår när ni kommer in i ert eget hus. För jag vet att när en del tar ett sånt där samtal med någon, konflikt på jobbet, ni vet, sätter ner foten, så mår man ofta dåligt efteråt. Och det finns en del som tog jag i för mycket, nu blir det dålig stämning, det är ändå min granne och sådär. Eller så är ni som min man, att ni går över till grannen, säger ett sanningens ord, och sen går ni in i ett eget hus och ser ni på rätt gott humör. Och där har vi ju skillnaden. Har du mycket äldre i dig så har du inte ont av att bråka. Så därför kommer jag aldrig släppa färgerna. Jag använder dem hela tiden när jag jobbar med grupputveckling, när jag coachar unga människor. Jag jobbar med UF-företag på ideellt. Ungdomar som går sista året på gymnasiet ska kunna starta ett företag ihop. Så otroligt viktigt att de inte blir osams. Och det blir de. De blir osams hela tiden om de inte ser att vi kommunicerar på olika sätt. Alla har rätt att få vara den de är. Och glöm aldrig det. Det här är som en röd tråd genom allt jag säger. Vi kan inte göra om en annan människa. Även om vi är ganska optimistiska. Särskilt hemma. Nej, men det finns en del människor som håller på och tjatar hela livet. Och tänker så här, någon gång så ramlar poletten ner. Men den gör ju inte det. Man blir bara trött av det. Det enda som kan hjälpa oss är att vi hittar ett sätt där vi kan fungera. Där du får vara den du är, där jag får vara den jag är. Men att vi ändå tar ansvar båda två för att relationen ska funka. Och det gäller både hemma och på jobbet.